Carolas riskfyllda kupp mitt i direktsändning, avbröt attacken i sista sekund, beslutade mig för att stoppa. Under åren som Allsång på Skansen har sänts har det skett en hel del historiska ögonblick. För 18 år sedan stod Carola för ett av de mest minnesvärda när hon fick feeling och kastade ut en blomma i publiken. Under tisdagskvällen var artisten nära att upprepa sitt infall, men avbröt sig i sista stund. Det blev en underbar vacker sommarkväll när Pernilla Wahlgren återigen drog igång Allsången på Skansen. Många hade bänkat sig för att sjunga allsång till några av våra mest älskade låtklassiker. Och kvällen gjorde ingen besviken. Under kvällen fick tittarna njuta av underhållning från Hanna Hedlund. Lucianos, Lova och ingen mindre än schlagerdrottningen Carola. Carolas fina ord om Pernilla Wahlgren. Redan innan direktsändningen hade Carola beskrivit hur hon var minst sagt taggad inför att återigen stå på Solliden-scenen. Att få återförenas med sin vän Pernilla Wahlgren var någonting som hon verkligen såg fram emot. Äntligen ses vi igen, Pernilla och jag. Så taggad på att gästa Allsång på Skansen ikväll 20.00 på SVT, där jag dels premiärspelar min nya låt Händer upp. Och fortsätter med sköna hits i SVT Play från 21.00, skrev Carola. Och Pernilla var inte sen med att svara på det fina inlägget. I kommentarsfältet lämnade även hon ett par fina ord till sin vän. Så kul det ska bli. Längtar. Komma, skrev hon. Carola kastade blomma i Allsång på Skansen 2005. Och vilken kväll Carola bjöd på. Carola fick hela publiken att gunga när hon tog ton till hennes nya singel Händer upp. Hela Skansen var som i trans och det rådde inget tvivel om att stjärnans medverkan i programmet var minst sagt efterlängtad. Men det var under ett medley som hon fick minst sagt feeling. För den som har koll på Allsång på Skansen historia minns säkerligen hur Carola 2005 fick ett infall och kastade en blomma med jord ut i publiken. Och nu 18 år senare var det nära nog dags igen. Carola avbröt attacken i sista stund. Under direktsändningen när stjärnan sjöng ett medley med några av sina mest populära låtar fångade kameran hur stjärnan närmade sig rabatten vid scenen. Carola ryckte upp en blomma ur rabatten och det tycktes som hon skulle upprepa sitt historiska drag. Men i sista stund avbröt hon sig och sjöng vidare. Ja, jag fick faktiskt feeling igen. På riktigt. Men när jag såg att hela jordgoken fällde med så hann jag tänka efter och beslutade mig för att stoppa tillbaka blomman igen, sa Carola efteråt till Expressen. När det senare var dags för Allsång till främling tycktes blomkuppen helt bortglömd, och Carola fick inget mer infall.